Vad gör du i påsk? Nu är det påsk. Idag är det kär torsdag. Många människor har ledigt från och med lunch idag. Imorgon är det långfredag. Långfredagen är en röd dag. Och man måste jobba på långfredagen får man extra mycket betalt. På lördag är det påskafton. Då är det många som firar med att äta gott. Kanske bjuder man in syskon och mor och farföräldrar och äter tillsammans. Barnen dricker påskmust och får leta efter godisägg som föräldrarna har gömt. På måndag är det annandag påsk. Annandag påsk är också en röd dag i kalendern. Behöver man jobba på röda dagar får man alltid extra betalt. Alla barn som går i skolan i Sverige har påsklov. På påsklovet är fritids öppet, så om föräldrarna jobbar eller studerar kan barnen få vara på fritids. Många föräldrar passar på att ta semester när barnen har lov. Då behöver inte barnen vara på fritids. Dialog Vad gör du i påsk? Här kommer jag att skriva en dialog. Det är Johanna och Sofia som pratar med varandra. Johanna har två barn som går i skolan. Johanna är ensamstående. Sofia har inga barn. Sofia är singel. Hej! Är du på väg hem? Ja, nu äntligen är det ledigt några dagar. Ja, det ska bli riktigt skönt. Vad har du för planer inför påsken? Ingenting särskilt. Jag ska träffa familjen på lördag. Syran kommer hem från Danmark. Det ska bli roligt att träffa alla. Det var så länge sedan jag såg dem nu. Kul! Du får hälsa din syster från mig. Det ska jag göra. Vad ska du göra då? Jag har barnen den här påsken. Jag har köpt massa pyssel från Panduro. Vi ska måla ägg, klistra kaniner och göra eget påskgodis. Åh, vad roligt! Får jag komma? Självklart! Det vore superskoj! När kan du på lördag? Hmm... Jag ska ju träffa familjen då men alltså, kan inte du ta med dig barnen och pysslet och komma hem till oss på påskafton? Men skulle det vara okej för dina föräldrar Absolut! Så får brorsans dotter någon att leka med också. Det vore bra. Okej, ja då så, gärna! Hör av dig om vilken tid som passar så kommer vi. Japp, jag mässar dig. Kul! Nu måste jag sticka. Annars missar jag träningen. Har. det! ORDKUNSKAP HEM och HEMMA Jag heter jag går hem. Jag åker hem. Jag tar mig hem. När det är en riktning, en rörelse. Man går. Då använder du ordet hem. Men när du är hemma när du är där, när du är i ditt hus, i din lägenhet. Du kanske städar hemma. Du kanske bakar hemma. Du kanske lagar mat hemma. När du är på platsen, hemma, så heter det hemma. Jag går hem. Det är en rörelse. Jag är hemma. Då är du där på plats. Ledigt Då är det ingen skola, inget arbete. Inför påsken Jag har planer. Jag planerar. Jag bestämmer mig för vad jag ska göra i påsk. Då gör jag någonting innan påsken. Men som ska hända på påsken. Då kan jag använda mig av ordet inför. Jag har planer inför påsken. I påsk. Du betecknar framtid. I påsk. När påsken kommer. Imorgon eller nästa vecka eller när påsken kommer. Ja, I påsk. Framtid. Kommer min syster. Vad gör du? Ingenting särskilt Särskilt kan man översätta med, eller det kan betyda speciellt, någonting speciellt Någonting viktigt Vad gör du? Ingenting särskilt Du kan också säga ingenting speciellt eller ingenting viktigt Pyssel Superskoj bra Då ser ni att både super och, och skoj, man sätter ihop orden så det blir superskoj. Inte super skoj utan superskoj bra Inte toppen bra utan man sätter ihop orden Bra! Hör av dig! Jag messar dig. Det betyder att jag skriver ett meddelande till dig på min mobiltelefon. Jag skriver ett sms till dig. Då kan du säga Jag messar dig. Har Det är ju slang. Slang är någonting som man säger men man skriver det kanske inte. Ha det så bra betyder det. Man säger har det. Mm. Pausa gärna filmen och översätt de här orden till ditt modersmål. Nu ska vi titta på verb och vi ska titta på futurum och konjunktiv. Futurum Konjunktiv Framtid Det är då som man använder verbformen fut, futurum. <t> Det är för att berätta att något händer i framtiden. Då kan du använda dig av två olika former. Du kan använda dig av PRESENS och du kan använda dig av FUTURUM. Så PRESENS Jag träffar familjen i påsk. Det betyder NÄR påsken kommer. Imorgon eller nästa vecka eller någon gång i framtiden och så använder du dig utav presens för att berätta det. Jag träffar familjen i påsk. Och du kan också använda dig utav futurum. Jag ska träffa familjen. Jag ska träffa familjen. Du kan också skriva Jag kommer att träffa familjen det är också eh, futurumformen. Jag kommer att träffa familjen. Ja, futurum. För att berätta att något händer i framtiden kan du använda dig av två olika former, alltså verbformer. Du kan använda dig av presens tillsammans med en tid. Jag träffar familjen i påsk. Presens, tid. Och du kan använda dig av futurum. Futurum, jag ska träffa familjen eller jag kommer att träffa familjen. När du anger framtid så ska du använda dig av någon form av futurum. Konjunktiv Det är en annan verbform och konjunktiv använder du när du ska berätta om något som är tänkt men inte verkligt du ska berätta om någonting som du har funderat på, tänkt på, väldigt gärna vill eller så. Men som än så länge, som inte är riktigt än, inte är verkligt än, men kanske snart till exempel Det vore, vore I presens så skulle du ju skriva Det är superkul Men då är det någonting som är verkligt Nu ska du berätta någonting som är tänkt Alltså OM det blev så att du kom hem till mig OM då vore det superkul. Det är tänkt men inte verkligt. Det har inte hänt. Det är inte nu. Men kanske, kanske, kanske så skulle det kunna hända. Och det vore roligt. Eller till och med superkul. Du kan istället för verbformen Vore använda SKULLE VARA Det skulle vara superkul Alltså, det är inte än Det har inte varit Men om OM det hände OM det blev så Då skulle det vara superkul Konjunktiv Jag skulle gå till skolan men jag orkade inte gå upp ur sängen Det är tänkt att jag ska gå till skolan men eftersom att jag inte orkade gå upp ur sängen Jag var så lat. Jag låg och sov istället. Så det är inte verkligt och då använder du formen skulle. Jag skulle gå till skolan men jag orkade inte. Det vore bra att göra läxorna. Jag tänker, jag tänker att det är bra att göra läxor. Men jag har inte gjort läxorna. Det är inte verkligt. Och jag gör inte läxorna. Men jag tänker att det vore bra att göra läxorna. Och istället för vore så kan du använda skulle vara Det skulle vara bra att göra läxorna. Nu tittar vi på verben i texten Är det futurum? Skulle det kunna vara konjunktiv? Här kommer jag att skriva en dialog Det är futurum Det är någonting som kommer att hända i framtiden Här kommer... Snart ska jag skriva en dialog Det är Johanna och Sofia som pratar med varandra Johanna har två barn som går i skolan och Johanna är ensamstående Sofia har inga barn. Sofia är singel. I den här satsen så är det här futurumform på verbet Här kommer jag snart om en liten stund att skriva en dialog Hej! Är du på väg hem? Ja, nu äntligen är det ledigt några dagar. Det är ledigt imorgon och nästa dag och nästa dag. Futurum, det händer i framtiden. Ja, nu äntligen är det ledigt några dagar. Ja, det ska bli riktigt skönt. Och här har vi futurum igen. Det ska bli riktigt skönt. Vad har du för planer inför påsken? Ingenting särskilt. Jag ska träffa familjen på lördag. På lördag. Snart. Om några dagar. Futurum. Ska träffa. Syran kommer Hem från Danmark Här använder jag presens kommer Men det handlar om någonting som ligger framåt i tiden Om någon dag, imorgon kanske så kommer min syster, syrran, hem från Danmark Det ska bli när hon kommer, imorgon då ska det bli roligt att träffa alla Det var så länge sedan jag såg dem nu Vad kul! Du får hälsa din syster från mig Imorgon, när hon kommer, då får du säga hej, hälsa från mig. Imorgon Jag använder en presensform, men det betyder någonting som ska hända i framtiden Sofia svarar Det ska jag göra. Framtid, ska, göra. Vad ska, vad ska du göra då? Det ska jag göra. Hon ska hälsa. Men så frågar hon också Johanna Vad ska du göra? Mm. Och då menar hon kanske imorgon, nästa dag och så. Jag har barnen den här påsken. Och då använder man sig ut av en presensform. Har, men det betyder den här påsken. Alltså de dagarna som kommer. De närmsta dagarna in i framtiden så har hon barnen. Jag har köpt massa pussel från Panduro. Vi ska måla. Vi ska måla. Ska framtid måla? Åh vad roligt! Får jag komma? Får jag komma imorgon? Får är ju en presensform. Får jag komma? Självklart! Det vore superskoj! Här har vi ju faktiskt ett konjunktiv. Det är tänkt. Det är inte på riktigt än. Det är inte verkligt. Men om hon kommer så ska det bli. Då vore det superskoj. Konjunktiv. Ja. Läs gärna igenom texten en gång till. Texten finns på webbsidan www.liveswedish.wordpress.com eller på Facebook-kanalen som du hittar om du söker på Facebook på Ett svenska med Lisa. Där finns texten. Läs igenom texten och fundera. Tänk igenom. Är det futurum? Eller skulle det kunna vara Konjunktiv. Ha det så gått så länge nu och glad påsk!